2454 eller 5131 i och med att det är två bus i vux. Lös ekvationen, log x är lika med log 5 plus log 6. Så har vi, om vi sätter in första, första lagen ser ut så här. Log av 5 multiplicerar med 6. Så. Där har vi 10. Log av x är lika med 10 upphöjt till log av 30 blir det 5 gånger 6 är 30. Så att vänsterled blir x och högerled blir 30. Ska vi ta använda annan bena. b. Log av x är lika med log av 20. Nej, förlåt. Skulle använda log. Lagen 2 då. Så log av 20 dividerat med 4. Enligt lag 2. Så har vi 10 på id till log x är lika med. 10 på id till log 5 eh, blir det. Så vänsterled vill det bli x och högerled led blir bara 5. C, eh, är någon annan penna vill jag använda. Eh, vi kan ta orange, C, låg av 2x är lika med låg av första lagen, 6 multiplicerar med 5. Så har vi 10 upphöjt till låg 2x är lika med 10 upphöjt till låg 30. Och då har vi 2x är lika med 30. Då har vi båda med 2 med 2. Så har vi x är lika med 15. Nästa. Jag tar en D. Eh, log av x är lika med. Tredje lagen säger så här, vi kan ta upp den här. Så går den upp där istället, så har vi log av 2 upphöjt till 3. Så har vi 10 upphöjt till log av x är lika med. 10 upphöjt till log av 8. 2 upphöjt till 3 är 8. Så att x är lika med 8.